God morgon. God morgon. Nu kliver jag. Jag måste... Vi kommer ut ur fängelset. Hålet är fortfarande för litet, förstår du. Det är inte nog stort för att vi ska rymma. Du, jag tycker vi borde börja arbeta på det här lite grann. Okej. Okej. Epic building montage. Vänta. Jo, vänta. Epic building montage. Okej. Hållet större nu. Jag tror vi kan rymma. Tror du? Ja. Ska vi ta chansen? Ja. Jag tar mitt epic vapen bara för att skada lite mer. Shit. Hoppas inga poliser kommer. Vänta. Oj! Ah! Shit, mitt bandage, vart är det? Där. Det gör inget. Här har du en tröja som du kan göra bandage med. Ja, men... Är det där det gamla smutstvätten? Ja. Okej, vi tar chansen. Nu gör vi det här. Sätter ut den här. Jag kryper in ut först. Yes! Det är nog stort, okej. Okay. Va? Epic montage! Oh my god! De har blivit zombies här! Åh nej! Bort! Vad blodigt det blev. Jag kan snart kusta den klar. Du måste därifrån. Vi har asmycket kläder här. Vi har varit här i 3 månader. Jag orkar inte mer här längre. Vi drar härifrån. Kom. Bry dig inte om kläderna. Vi drar. Jag måste äta lite grann innan vi får. Bry mig om kläderna. Och jag vill ha en butterfly. Har inte du det? Nej. Min är borta. Jag tror det ska ligga någon på någon säng där. Kanske Larry har någon. Eller hans gamla Larry. Gamla Larry kanske har någon. Kolla igenom hans cell. Får se. Måste göra lite grejer. Okej. Jag tror vi borde försöka dra ifrån nu. Kom. Jag vill ha en butterfly. Det är en butterfly här. Jag hittar en. Bra. Jag kommer. Här. Är det här en butterfly? Jo. Nu har jag äntligen något bättre än en hammare. Vänta, jag måste få ta ett fint kort på dig. Bam, sådär. Okej, kom. Wait, vart är kartan? Vart är kartan vi snodde från polisen? Har du den? Vänta, jag kan kolla om jag har den. Nej, jag har den! Åh, din är kikare. Nice, okej. Här är kartan. Okej, vi är här på O'Leary Prison. Det är 2 poliser! Du, vi drar till vårt hem innan vi blev fångade av polisen för att vi höll på att skjuta med vapen och köra bilar olagligt och allt sånt där. Okej, vi drar till Wellington Farm, vårt gamla plats. Jag måste crafta lite grejer. Okej. Jag kommer. Jag ser dig. Jag måste bara crafta. Kom, vi ska dit. Jag måste crafta bort det här. Kolla, vi ska... Kom. Jag har många bandage nu. Ja, men du, kolla. Det är dit vi ska. Okej? Kom, till bryggan. Jag kan sätta en zombie här. Ingen fara, jag tar han. Nej, jag vill! Shit. Oh my god, här också. Här, fort! Dyk! Oh! Kör du! Fort, skynda! Kom igen, Victor! Nice swimming, bro.
Vänta! Vänta, jag ska kolla om jag kan se något. Jag har min sniper här. Jag tar fina kort på dig. Okej. Fernwood Farm. Alltså om du skulle hitta typ Hanghound Magazine T. Typ Magazine. Jag tror det är hit vi ska. Du vi är faktiskt staden. Okej. Vi borde kolla igenom grejerna. Se om det finns något man kan använda. I medicin speciellt, om det finns något. Jo, vi måste hitta medicin och allt sånt där. Så. Där alla är sneaky. Kom inte nära mig. Okej, jag är inne i medicin. Jag gick bakvägen. Okej. Oh my god. Okej. Jag har inte hittat någon första hjälpen. Men jag har hittat droger. Droger, vad nice. Aj, hjälp! Hjälp mig! Ta ett. Okej. En bensindunk vill jag ha. Oh, det där var spännande. Okej. Jag tror det där är bäst. Okej. Har du sett någon bensindunk? Nope. Inte än. Jag tror inte det är någon bensindunk här. Jag hittar lite ost och morötter. Sådär. Så du hittar ingen bensindunk? Va? Nöpp, ingen bensindunk. Ficklampa. Sådär. Nu får vi hem till våra hus där vi bodde före vi blev tagna av polisen. Ja. Vi får till polisen tvärt. Okej. Kolla igenom allting. Om vi hittar nu vapen. Mm. Vapen. Jag tycker de borde ha vapen här ändå. Lite fångekläder och det. Vi drar bara nu. Vänta. Jag har inga fångebyxor. Jo, där. Så. Crafta lite grejer. Alltså, gröna bär. Hittar du? Ja, jag hittar gröna bär. Vart är du? Här. Jag ska prova att äta. Okej. Det var faktiskt gott. Hur blev det? Ingenting. Jag antar att det är bra. Där. Här är vårt gamla hem. Dumma zombiesar. Jag minns typ de blåa bären. Vad heter det? Jag gjorde det full. Ja, någonting som hände i alla fall när du åt dem. Okej, du får försöka döda alla. Ja, för jag behöver lite experience. Jag ska se om jag kan lura in dem i fällorna. Nej, jag vill ha lite experience. Oh shit. Kom igen, kom. Jag tror jag måste ta lite bandage. Jag tände våran lägereld. Jag dog. Nej! Jag behöver bara fatta håll. Vänta, nu förlorar jag väl experience och all... Skills tror jag man förlorar när man dör. Okej, får se. Våra gamla lådor har lite plankor och allt sånt där man kan behöva i dem. Du, jag tror vi kan göra en till låda. Jag tror jag kan göra en till låda nu. Får se. Jupp! Jag gjorde en till låda. Var ska den vara? Jag tror jag ställer den här. Vi har lådor överallt. Känner man en dö. Aha! He på alla bränder! Nej, det får ju dig att lagga. Nej. Om vi i alla fall har på dem där, det duger ju ändå.
Just det, våran generator. Vi måste hitta såna där lampor. Mhm. Jag tror jag kan finnas på airport. För där har de ju såhär lampor. Mm. Vad tror du de kan finnas? Ja, de, vet du vad? Jag tycker att när det blir dag så borde vi dra till Cortin Isle och kolla in det kanske. Och så kan vi fara till Holman Isle. Isle. Och så kan vi kanske Airport. Och så får vi till airport. Jag tror det blir bäst på dagen. Airport. Ja. Vi är tillbaka, mitt attentat kraschade och mitt fraps kraschade, så ja, det var bra. Är det en pilbåge? Ja, men vilken knapp var man laddade om igen? Jag glömmer alltid bort. R. Jag undrar om det är någon mer här. Hmm. Alltså det är någon speciell pil man behöver till det här. Hallå? Är det? Ja, får jag kolla? Jag har ju en pil här, tror jag. Nej, det hade jag inte. Det är en pil där i väggen. Nej. Vars? Vänta, jag drar på den. Här har du en pil. Det var den jag sköt med. Men då behövde man ingen speciell. Nej, jag kan inte ladda om med den. Mm. Ja, jag tror vi kommer tillbaka när det blir morgon eller när det blir lite något spännande som händer. Okej, okay, hejdå! Okej, det börjar bli dag nu, Victor. Jag tror vi kan börja fara. Nej, jag måste göra lite grejer. Man hör din stora... Men här då, kom. Kom. Ja. Kan du ta det där siktet och den? För jag kan inte på siktet. Nej, jag kan inte. Men du, ska vi inte bara falla nu? Jag måste se bort lite grejer. Vart är våran bil? Vet inte. Våran sån här militärbil? Vet inte. Just det, den är ju på Taylor Beach! Är det? Ja! Vi parkerar ju dem där, minns du inte? Jo. Okej, vi måste dra dit och hämta bilarna. Gud. Wow! Wow, vem är du? Hej! Victor, är det någon där ute? Du! Backa! Det är han, Melker. Är det? Va? Är han med? Va? Han är med, va? Det visste inte jag. Shit. Hej, Melker. Ni kanske kan... Hej, jag kan ge han lite grejer. Ah, vad spännande. Vänta, Melker. Håll in knappen. Håll in knappen. Du håller in fel knapp. A, L, T. Hallå? Vänta, säg igen. Hallå? Hör du han, Melker? Victor, hör du han? Säg hallå igen, Melker. Hallå? Victor, Victor, Victor. Du ser knappen på ditt tangentbord där det står A, L, T. Håll in den och så pratar du. Hallå? Säg, man kan höra dig, Victor. Han kan höra dig. Jag hörde dig, Victor. Jag kan höra Melker. Aj! Hur ska vi göra det här? Hej. Hej. Okej, bra. Nu kan ni prata med varann. Mycket lättare. Okej, nu ska vi gå ner hit. Ja. Snygga briller. Åh, en tank! Åh! Ta den. Okej. Sådär. Vart är ni? Du, jag har inte följt efter dig. Varför inte? Det är för jag fastnar. Och sen, alltså, just nu är jag vid våran farm, tror jag. Nej, jag är vid
Wellington fan. Ja, men det är ju våran. Jo. Mm. Jag tror Merkel råkar slå. Jaha. Vänta, kör jag rätt nu? Nej, det gör jag inte. Det är det du alltid ska kolla in, om du kör rätt eller inte. Okej, okay. Nu måste jag kolla. Jag ska dit. Så kan jag köra så. Men då kan jag ju få i till montage och sen simmar vi bara därifrån. Visst? Det går ju. Jo. Oh my god, gangster zombie! Ta kort på honom, shit! Melker, vi ska simma till nästa botten. Mer gangster zombies. Hör ni, det är gangster zombies överallt. De har så här hoodies och såna här grejer som man har för munnen och allt sånt där. Hello. Fuck life. Oh shit. Victor! Vad? Vet du vad jag hittar? Va? Jag hittar såna här rånarmaskar. Jag vill ha en. Oh my god, I'm so swag right now. Yes! Yes! Vad? Yes, jag har letat efter såna här så länge! Tack gud! Jag hittade en sån här vattenflaska! Yes! Är det en sån jag tror att det är? Ja! Man kan ta vatten från sjön! Jag kommer ju ha vatten hur länge som helst nu! Det är perfekt! Wow, vad har hänt här? Ja, i alla fall, jag är framme vid båten nu. Inte den båten, det är en annan båt som har sjunkit. Det ligger massor med grejer. Oh, en handsåg, fast vi har ju redan en så vi behöver den inte. Det var ju det vi letade efter förut. Shit, man måste typ simma här. Jag kan behöva en, jag har ingen. Har du ingen? Nej. Ja, okej, jag plockar upp den. Man måste alltid simma in i båten för den har sjunkit. Vet du vad han borde göra? Han borde göra så det är en båt under vattnet som har sjunkit. Så kan man dyka ner och leta igenom den. Melker, vi ska ha party! Aj, jag bröt benet. Nej. Jag tycker vi drar dit. Jag börjar springa dit nu. Ja, airport är där lamporna finns ibland. Jo, då drar vi dit. Melker, kom genast. Okej, här är min bil. Snälla kom, vi ska till airport. Där det finns massa med bra grejer. Mhm. Men du får inte ta alla bra grejer, snälla. Nej då. Okej, jag är tillbaka nu efter att ha ätit på grund av att min mamma bara du måste äta, annars blir det smäll. Och jag bara, mamma! Ja. Ja! Så, vad hela världen var det där? Okej. Är det där en sån där mask? Ja. Kan jag få min mask? Här. Åh, grön. Tyvärr, maskis. Det var ju roligt, men nu tog vår vänskap slut. Den! Men du, här är en hammare, den är awesome! Ge den till Melker. Melker!
Det ligger en hammare här ute. Victor! Ja? Sup, mate? Jag vet, det är ju där jag var. Hallå, jag gick ju upp där nyss typ. För jag höll på att dö, men då gjorde jag bandage och lite grejer. Epic Ninja Kill! Hej då! Baba!